Kanske vet den här känslan när man är på loppis och så gör man ett sånt där riktigt fynd. Då kommer man till mig. Ja, precis. Vi pratade med Rune Persson från Valsta som håller på med just egen loppis. Ja. Och det har du gjort i massa år. Ja, ja, ja. Det är jätteroligt. Och du har den här verksamheten hemma hos dig. Ja, jag bor på övervåningen. Det är en gammal lanthandel som jag håller till i. Men hur kommer det sig att du kom in på den banan då? Det vet jag inte. Var, är det en sån här prylsamlare? Ja, jag har aldrig velat kasta något. Men är det svårt att sälja de här prylarna? Nej, eller? Nej, för fasen. Bara får bli tart för dem. Ja, men precis. Men det största fyndet du gjort på länge, det är väl ändå den här trisslotten? Ja, den fick jag. Ja, du fick den, du ser. Men det är ju nästan som på loppis. Ibland ja, är det ju väldigt billigt. Ja, ja. Ska vi ta en lott? Du ska få ta en lott och så hoppas vi på riktigt stor vinst. Fast du får inte sluta att köra loppis för det, va? Nej, nej, det är bra. Du kanske utöka verksamheten. Ja, precis. Ja. Det blir dyrt. Nej, inte det heller. Varsågod och börja skrapa det nu. Det är en riktigt fin julklapp i alla fall. Ja. Både barn och barnbarn håller tummarna nu, kan jag tänka mig. Ja då. Ja, du fick det från din systerdotter. Ja. Då lär ju hon sitta bänkad i alla fall. Ja, det gör de allihop. Ja. 2 på 1 miljon. Börjar bra. Ja, där har vi 2 på 100 000 också. Ja, men du har bra stil här tycker jag. 2,5. Ja, det tar vi då på sista. Ska vi se här innan vi tar sista här. Ja. Jag bossar lite så. Okej. Okay. Ja. Nej. Nej, säger du. 100 000. Ja, det är bra. Det var väl bra. Ja, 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 det kan man ja, ja. Få mycket för på en loppis kanske. Ja, men nu säljer jag så att få pengar. Det är... Nej, men precis. Men du kan ju köpa in ett stort lager. Ja, det gör jag eftersom det. Ja, det stort grattis Rune. Tack så och ha det så härligt att hälsa familjen. Ja. Tack så mycket.